Cycle Rose blir den sista låten, eller som den heter på svenska, Har ni cykellås? Men det har inte Leif, men han har jättefina gitarrer och strängar, det vet ni. Han säljer på ett par 10 minuter här. Vi kör en 3-minutare glas på den. Ja, det är där. Ja, visst. It's all right.